välkomna till dagens avsnitt. När jag har varit ute och sprungit och är sjukt hungrig, så att jag tänkte visa ett recept här på någonting som går väldigt, väldigt snabbt och enkelt att göra. Då var det klart. Det tog typ 5 minuter att slänga ihop, så det är bra om man är väldigt hungrig. Det smakar väldigt mycket som äggröra det här. Och det är tack vare det här svarta saltet som jag hade i. Det är det som gör att det smakar ägg. Och skulle man tycka att det är lite läskigt när det smakar ägg, så vill man bara utesluta detta. För det blir precis lika gott i alla fall. Men testa gärna det och berätta här i kommentarerna för vad ni tyckte om det. Det var allt för dagens avsnitt. Glöm inte att prenumerera och trycka på gilla-knappen, så ses vi nästa vecka. Hej då!